Då lämnar vi Casa Antonio och drar mot Biscayabukten. Igår kväll fick vi käkat middag med en tysk adventure-gubbe som kör African Twin. Han hade batteriproblem. Det blev en trevlig middag i alla fall. Så nu är det vidare mot nordspanska kusten. Så får vi se vad vi hittar där. Får köra lite försiktigt här. Vi kör längs en pilgrimsvandringsled, eller vad ska man säga. Santiago de Compostela. Det är grymt mycket vandrare här, så man får verkligen köra försiktigt. Oron för mitt framdäck har blivit för stort nu, så att nu har vi varit på en BMW-verkstad. De kunde inte hjälpa oss för det var tydligen brist på däck i Spanien just nu. Men vi hittade en random biker som var på den verkstaden som tipsade oss om en annan däckverkstad 3 mil härifrån, så det är honom vi kör efter nu. Så får vi se hur det här går. En snubbe som hjälper oss att komma till en verkstad för att han ska kunna byta däck. Lederdäck. Hittade ett boende inte långt ifrån däckverkstaden här också nu. Nya gummin på hojen, så ska nog det här bli bra. Ser ut att vara ett fint hotell. Då drar vi lite motorväg en bit här för att komma till nästa mål som ni ska få se. Gött i alla fall. Och inte behöva sitta och oroa sig för att man kör på väven på däcken längre i alla fall. Det här stället ska tydligen vara inspirationskälla till något som kallas för Dragonstone i Game of Thrones. Ser ju inte riktigt likadant ut som när man googlar på bilder från det, men det är i alla fall härifrån inspirationen kommer.
3 klockringningar i den här klockan ska tydligen bringa lycka, så lycka till Maria. Det går ner för. Sen kommer de gå upp för igen. Vad fint. Det är långa sträckor som det blir väldigt aktiv körning med kurvor. Det är jäkligt kul. Man sliter inte ut högsta växeln precis, men det är ju det vi är ute för. Så det behöver inte gå så fort, men kurvigt är kul. Sista natten i Spanien då. Ett helt okej bed and breakfast hittar vi här. Och lite restauranger längs strandkanten där de också surfade. Lite kul faktiskt. Då var vi tillbaka i Frankrike igen. Vi kommer att följa Biscaya-buktens kust här en stund, men sen så viker vi av in i landet igen och sneddar genom Frankrike och ja, det är ju hemåt nu egentligen.
B&B står ikväll för Bed and Beer. Här fick vi faktiskt öl när vi kom. Och fick även låna tvättmaskin och torktumlare. Det var behövligt nu efter den här trippen. Vaskat i handfat hittills, men nu fick vi låna tvättmaskin äntligen. Premiärklass, inte premiumklass. Värsta bottenappetit i hotellväg. Men det funkar.